Hej och varmt välkomna hit idag. Dagens samtal har ju fokus på AI och de etiska utmaningarna som de för med sig. Och det här är den tredje delen i våran seminarieserie AI och jobben som vi haft under våren. Men jag ska berätta att AI och AI-modeller levereras och produceras och dyker upp i vår vardag överallt just nu. De heter ChatGPT, de heter DALL-E och de heter Stable Diffusion. Ja, men det vet jag. Hur många namn och verktyg som helst, vi hinner inte ens med många av oss. Och de kan generera snabbt som 17 både bild och ljud och text och tränad på miljontals bilder och verk. Ofta faktiskt helt utan konstnärers och illustratörers tillåtelse. Och många har ju inte ens faktiskt fått frågan om det är okej. Och det här i det här kölvattnet då så uppstår ju då de etiska dilemmana. Och vad är det som gäller egentligen? Och man vill liksom försöka få kontroll över den här utvecklingen. Och inte minst också skivbolagen kunde vi läsa om här i veckan. Om att de förväntar sig en flodvåg av AI-genererad musik. Idag laddas det upp ungefär 100 000 låtar per dygn på olika streamingtjänster. Och de förväntar sig att det här kommer att öka exponentiellt. Mm. Så att originalmusik kommer ju verkligen bli svårt att hitta. AI kommer ju i grunden att förändra vårt samhälle, men också jobben i grunden. Och också de sätt vi arbetar på. AI-modellerna påverkar ju inte bara de kreativa yrkena, utan faktiskt också de kognitiva yrkena, de typiskt tjänstemannayrkena som vi är vana vid. Det handlar allt ifrån jurister till lärare och utredare, administratörer av olika slag. De påverkar oss alla. Och nyligen kom det en uppskattning om hur mycket det kommer påverka jobben, inte minst då ChatGPT och den generativa AI uppskattas alltså påverka 300 miljoner jobb. Och jurist som jag är i botten, våra roller kommer förändras så mycket så att över hälften av våra arbetsuppgifter förväntas förändras. Så det är en kraftig förändring av väldigt många yrkesroller som vi går emot. Men med förändring så kommer hopp och utveckling och välstånd. Det kommer bli bra, hörni. Det har ju historien visat. Men med förändring så kommer ju den här oron ändå. Oron att tekniken tar våra jobb. Att vi inte kommer hinna växa med våra jobb. Att allt förändras lite för fort. Och det är ju en berättigad oro som växer fram. För vid varje innovation så vet vi också att den i sig har skapat både vinnare och förlorare. Såväl mellan länder men också mellan yrkesgrupper. Så det är helt nya och stora krav som ställs på oss. Både som arbetsmarknadens parter men också som individer och inte minst på våra politiker som ska hantera den här transformationen. Och kanske när dammet lägger sig så bör vi faktiskt föra en diskussion om vad vi vill att de här AI-modellerna ska göra för nytta i vårt samhälle. Och vilka problem som vi verkligen behöver lösa. Och det är ju därför vi initierar den här samtalsserien från Futurions sida. Det vill säga vi behöver mer diskussion, vi behöver insikter och kunskaper och fler perspektiv i de här frågorna. Vi behöver ha en mer aktiv samhällsdebatt. Så med det skulle jag vilja säga, nu kör vi! Och jag vill bjuda upp dagens mycket initierade panel. Och jag börjar med att presentera Anna Edvall som är partner och advokat på Max. Välkommen Anna. Och Simon Norton, ordförande Scen och Film, fackförbundet. Och Khashayar Farmanbar, tidigare digitaliseringsminister, politiken. Varmt välkomna. Tack. Jag skulle vilja börja med dig Simon, som företräder en yrkesgrupp som står under starkt tekniskt inflytande och påverkan skulle jag vilja säga. Skulle du, vi har ju som jag sa då, fått lära oss att ljud och text och allt möjligt nu kan AI automatiseras på olika sätt. 3 sekunder tar det för en AI att känna av och lära sig din röst.
vad betyder det här? Alla de här. Visst är det läskigt? Vad, hur påverkas, kan du berätta, hur påverkas dina medlemmar av den AI-utveckling vi är inne i nu? Mm. Alltså AI har vi ju haft med oss som ett verktyg i många år. Men precis som du belyste så nu rör det sig otroligt fort. Och vi organiserar ungefär 130 olika yrken och de påverkas olika. Men i synnerhet inom filmen och de medierade yrkena så ser vi en snabb utveckling. På filmsidan förstås. Jag skulle säga på ljudsidan har det gått allra fortast. Jag ser att vi har till och med röstskådespelare med oss här. Jag tror att röstskådespelare har en ganska utmanad framtid framför sig, tror jag. Mm. Ljudboksidan växte enormt under pandemin. Men i en framtid där man kan sälja sin röst för att sedan läsa in alla kommande böcker blir ju frågan, hur kommer yrket se ut för ljudboksinläsare? Finns det kvar? Har vi rättigheter som kan klarera det här? Och nöjer sig publiken med det. På filmsidan har vi ju redan, alltså, det finns ju flera exempel på hur man använder det för att göra ett ansikte yngre eller äldre. Vilket är positivt och kul. Men det har också liksom etiska dimensioner. Vem förändrar mitt utseende? Vad händer med maskör-yrket och så vidare? Det är ett verktyg förstås för scenografer, filmklippare, ljudläggare att kunna behandla informationen betydligt fortare och mycket enklare. Publiken vänjer sig också. Vi har ju sett hur publiken får frågan om man kräver att det är en analog skådespelare eller en digital. Den unga publiken, en övervägande del, skiter i det. Om det är en bra prestation. Publiken som är uppvuxen med Marvel-kollektivet där det inte finns någon hud, några sexscener, någon intimitet blir oerhört störda när de ser det i andra filmer. Vilket gör att man har börjat rensa i filmer som man tänker ska nå en stor publik från allting som liksom sticker ut. Allt som är lite för mycket människa eller intima scener och liknande. Så att jag tror att vi kommer få en ny typ av filmer. Vi kommer få, i synnerhet de stora kommersiella produkterna. Men det här, det spiller ju ner på all typ av produktion. Vissa yrken kommer att försvinna, andra kommer att tillkomma. Och det kommer vi säkert återkomma till. Ja, men jag tänkte samtidigt när du säger så här, okej, rösten då. Om jag är en etablerad röst... skådespelare till exempel, eller en, som har en väldigt karaktäristisk röst, då kan jag ju tjäna en som är återvärd och eftertraktad att använda, tänker jag. Då kan jag ju tjäna ännu mer pengar på det. För jag läste det här med han som har gjort Darth Vader i Star Wars-rösten. Han har ju då sålt sin röst till Disney att använda i alla kommande sequels. Jag vet inte hur många som kan komma. Nej, och frågan är ju, var det en bra deal? Ja. Det vet vi inte. Skulle han ha gjort en, för han, det var en buyout, han fick en engångssumma och sen kan man använda hans röst eller kommande Star Wars-filmer, eller ska han ha procent på kommande filmer? Rättighetsfrågan, den är helt central. Jag tror, tittar man på Netflix till exempel, 90% av deras värde är rättigheter. Det är det de intresserar sig för. Alla de stora globala techbolagen, Google, Facebook, you know who they are. Det är rättigheter som är grejen för dem. Att äga rättigheter, att, och det är då det är er man pratar om. Datan, rättigheterna till datan så att säga. Så att det är ju för oss som ett konstnärsförbund helt centralt att teckna liksom avtal där vi äger rättigheterna för upphovspersonerna och vi försöker motverka buyouts så långt som möjligt. Men de här vill ju ha rättigheterna i all framtid för att kunna använda dem till kommande verk och produktioner. Och just det där, som fackförbund då för sina medlemmar, vad gör ni? Du säger att ni, hur jobbar ni med rättigheter? Ja, det är en bra fråga. Alltså, hälften av vår personal är jurister. Bara en sån sak tycker jag liksom belyser hur vår verksamhet ser ut. Vi satsar mycket på att försöka bevaka både nationell och internationell rättighetslagstiftning, svara på remisser och liknande och vara aktiva, inte minst internationellt. För det här är ju internationell lagstiftning i mångt och mycket som är intressant för oss. Samarbeta mycket med fackförbund förstås i andra länder. Britter, kanadensare och amerikaner ligger liksom lite före här skulle jag säga.
Så att vi tar liksom rygg på dem och försöker hitta inspiration till våra avtal. Men även om det finns en väldigt stark lagstiftning i botten, för det gör det i de flesta av de här frågorna, så måste vi ha kollektivavtal som reglerar rättigheterna. Vi behöver policies och riktlinjer som reglerar hur lagen ska tolkas praktiskt. Juridiken är, det kommer säkert Anna att belysa, den är sådär, ja, så här ser det ut, men det kan vara si och det kan vara så. Och där måste vi liksom vara aktiva för att sätta en standard som funkar för våra medlemmar, för att vi ska ha en hållbar produktion framåt. När det går så fort som det gör nu, så finns det en risk för en kortsiktig produktion, att några trålar alla rättigheterna och sen är det över. Vi har inte så mycket dubbingskådespelare i Sverige som man har i andra länder, eftersom vi är vana att läsa under till vad texten ska vara. Men tittar du på exempel, i Madrid bor det 400 skådespelare som bara dubbar. De kommer att försvinna, tror jag. Idag kan man trycka på en knapp så byter Sylvester Stallone språk. Och det är fortfarande hans röst. Och läpparna hänger med. Det är bara, alltså, vad det betyder. Och det kan de göra med alla oss ganska snart. Det är inte så... Han blir ju aldrig äldre heller. Nej, om man vill. Nej. Om man vill. Mm. Så att det finns liksom enorma möjligheter. Men också förstås hot mot arbetstillfällen och etiska dimensioner av utövandet. Jo. Och du pratade om dina... internationella kollegor, vi såg i Storbritannien nu så är 93% av röstskådespelarna kraftigt oroade över att förlora sina jobb. Så att det här är ju förstås så mycket större industrier, ja, internationellt. Ja, och britterna har en annan tradition. De är liksom, de försvarar ju jobben. Jo. Men vi försöker också vara progressiva och hitta och jobba mycket med kompetensutveckling och avtal och liknande, så att vi kan röra oss in i den nya tiden som på ett sätt redan är här. Någon sorts rörlighet. Just det. Bara för att avslutningsfråga. Du är väldigt positiv ändå och har en tilltro till att det kommer nya uppgifter och jobb att byta till inom branschen. Det kommer du göra. Som du själv sa, det behövs ju musik. Vi konsumerar ju underhållning och rörlig bild som aldrig förr. Det är ju en enorm business idag. Det är en jättestor och växande näring. En annan växande näring är ju dataspel, absolut. Och där har man redan börjat använda AI för att skriva manus. Man låter huvudförfattaren skriva de stora linjerna, men så får AI ta hand om alla små karaktärer. Men det kan också bli, tror jag, en växande marknad för den analoga scenen, för det fysiska mötet, som det här. Att man träffar, det är ju helt, det kommer vara helt unikt och exklusivt att ta tillgång till den här typen av rum, där man liksom kanske måste lämna alla telefoner och teknik utanför, för det är här liksom the brain trust, eller få gå på en teater och se någon människa faktiskt göra någonting med en annan. Jag tror att det kommer finnas en exklusivitet i den här long tail som kommer i spåret av att så mycket är digitalt. Ja, ja, det händer mycket där. Och då kommer jag ju osökt över till dig, Anna, då. Det här med att vi nu latchar och leker med de här verktygen, och vi använder bilder och vi gör ny musik och vi skär lite överallt och vi lånar. Det finns också konstnärer och illustratörer som är rätt upprörda och tycker att det här parasiterar på alla som kan skapa. Och det målas mycket en bild av att det här är rena vilda västern här ute. Det finns inga lagar och regler, utan man stjäl från alla som jobbar med kreativa yrken. Är det så idag? Är det digital stöld nu i stora... Precis. Som sker? Jag ser det som att det är egentligen två frågor. För det ena är, om vi nu ska kalla det stölden, för att träna modellerna och algoritmerna för att det ska kunna generera en viss output. Och det andra är ju faktiskt den output som genereras. Så det är ju två skilda frågor, skulle jag vilja säga. Och när det kommer till själva maskininlärningen, liksom tränandet av modellen, då är det ju faktiskt inte bara kreatörer, utan det är ju faktiskt vi alla som någon gång har varit på internet i många fall. För det skrapas ju data över allt ifrån vad vi har sökt på, hur vi har interagerat, vad som står om oss på vissa hemsidor och så vidare. Allt det används ju för att lära till exempel ChatGPT och liknande modeller att generera en viss output. Så att det är ju många olika regelverk som faktiskt liksom, aktualiseras i de typen av frågor. Det är just det här med inlärningen, träningen av datan då, när de skrapar alla bilder och liksom allt som finns. Är det det som just nu är det stora problemet, skulle du säga, som är mest oreglerat eller oklart?
Jag skulle inte vilja säga att det är oreglerat. Det kunde vi ju se för några veckor sedan, så kunde ni läsa om att Italien stängde ner och förbjöd ChatGPT till exempel, just över dataskyddsaspekter, och där man just ifrågasatte om de hade rätt att använda all den här datan för att träna modellerna. Och liksom utmanade OpenAI att sätta ner foten och säga, men vad har ni för laglig grund att göra det här? Det behöver inte vara olagligt. Det behöver inte heller vara lagligt. Jag tror att här har man kanske bara inte riktigt penetrerat frågan. För man har haft som liksom utgångspunkt att vi vill ta fram den här spännande, coola, nya tekniken och se vad vi kan klara av. Sen var det bara för någon vecka sedan som OpenAI:s vd gick ut och sa också att det kommer inte komma längre nu. Utan liksom, det kräver, nu tränar vi modellen på så pass mycket data att vi har inte tillgång till mer data, och det kommer vara alldeles för dyrt för oss att få tillgång till mer data, vilket gör att vi kommer nog se att liksom just LLM-modellerna kanske har kommit till vägs ände, men bara, de är ju fantastiska som de är ändå, så att säga. Mm. Så det finns, du är ju ganska trygg med att det finns en väldigt tydlig upphovsrätt idag som kan appliceras på de nya situationerna som vi har? Jag skulle vilja säga att vi både har upphovsrättsliga regler och vi har också dataskyddsrättsliga regler. Så att alltså, tränandet av modeller och användandet av AI är inte oreglerat idag, men lagstiftningen kanske inte är fullt ut tillräcklig, och den kan vara också ganska svår att ta till sig och applicera. Och jag tror att det är där vi många, absolut jurister, men även andra, behöver bli bättre. Mm. Och du berättade om Italien som sa nej och satte ner foten. Det var ju kanske lite... Ja, hade du frågat mig om vilket land jag skulle gissa som skulle ha satt ner foten, så hade det inte varit Italien. Eller? Det hade inte jag heller. Jag hade nog gissat på typ Tyskland eller England. Kanske. Ja, eller hur? Ja, det känns... Ja. Men vad... Tycker du att det behövs liksom en AI-lagstiftning då? Eller så här, vad tror du om EUs AI-act som de nu jobbar fram här? Tror du det kommer vara svaret på frågan för att komma till rätta med mycket av det här? Svaret på frågan är ju svårt att säga, för att vi ska också ha med oss att vi har ju en ganska trögrörlig lagstiftningsprocess. Dels så ska vi alla enas om ett förslag som vi tycker är bra, och sen så har vi också en implementeringsperiod på några år. Så att även om vi kommer överens i år så har vi inte en lagstiftning på plats förrän om kanske 3 år framåt. Den tekniska utvecklingen är ju också exponentiellt snabb just nu. Så att det är väldigt svårt att lagstifta för framtiden. Här försöker ju EU göra någonting annat. Om vi tittar på till exempel USA och Kina, så har man kanske fokus på att liksom hamna i framkant i själva teknikutvecklingen. Inom EU har vi ju tagit ett lite annat approach, lite liknande som vi har gjort på till exempel dataskyddssidan med GDPR, där vi försöker lagstifta kanske lite mer så här etiskt och moraliskt, där vi sätter individen i fokus och har mer av en riskbaserad lagstiftning, där vi säger att viss typ av AI eller AI som kan tillämpas på ett visst sätt ska regleras i olika typer av nivåer. Och det är nog så vi måste göra, eftersom vi inte kan förutse var tekniken kommer vara när lagstiftningen väl börjar tillämpas. Mm. Intressant perspektiv. Men jag vill bara fråga 2 snabba frågor. Hur vi som lagstiftare ska förhålla oss och vilken approach vi har tagit är en sak. Men vilken är den vanligaste frågan som du i din vardag får hantera då? Liksom företag och organisationer vänder sig. Snart ska vi statsministern vända sig till dig säkert också för att fixa det här. Men företag och arbetsgivare, hur ska de orientera sig i de dagliga frågorna? Så typ, kan du bara ge några snabba... Ja, men precis. De absolut vanligaste frågorna just nu är ju, kan vi använda GPT i vår verksamhet? Eller liksom annan, alltså Bing, Bard och så vidare. Och när jag är med och lämnar råd till alltså ledning, styrelse och så vidare, så vi säger ju inte nej, för att vi ser att det kommer inte vara en rimlig approach heller. Utan vad vi säger är att gör det ansvarsfullt och med en riskmedvetenhet, så att man faktiskt tittar på de lagstiftningar som finns i dagsläget och applicerar dem på det man vill göra och helt enkelt tänker till först. Vad vill vi göra med det här? Hur vill vi göra med det här? Och vilka risker innebär det för oss som företag och för våra medarbetare? Det är väl ingen som har missat att Samsung av misstag råkade läcka företagshemligheter till exempel. Hur gick det till på
på ett ungefär. Hur det gick till? Ja, nej, det fattar jag. Det får inte berätta. Det vet jag inte. Men liksom... Nej, men det som har hänt är att man har använt olika typer av tillgängliga modeller och av effektivitetsskäl matat in affärsplaner, kod och så vidare för att få en output som man kan använda. Man försökte liksom cut the middleman out, så att säga. Man klistrade in hela affärsplanen bara för att få bättre språk till exempel. Skulle kunna vara. Jag kan inte säga exakt hur det gick till. Men det som blev var ju då att då hamnar ju den här datan i modellen. Och så kan den tränas på den också för den delen. Så att det är ju därför det är väldigt viktigt att tänka till först. Och kanske också få hjälp och guidning i vad ska man tänka på. Man kanske inte bara kan tuta och köra. Utan faktiskt måste se vilka liksom, gränser och farthastigheter som gäller. Just det. Och hur många av oss har läst användarvillkoren bara på om vi tittar på OpenAI? Ja, nu är det en bias publik här inne, jag förstår det, för ni är intresserade av den här frågan. Men det är inte så många som har läst heller Googles eller Microsoft, ska jag säga. Så att, det är klart att vi behöver vi bli bättre på det här, tycker du? Det tror jag absolut. Jag tror att vi alla kan bli bättre på det. Just för att förstå vilken risk vi går in i med öppna ögon. För att vi måste ta risk ibland, men att förstå den är viktigt. Ja, tack Anna. Kanske jag tänker så här, risk. Du hanterar hela tiden som tidigare digitaliseringsminister då, olika risker och utgångspunkten som Anna berättade här, att liksom EU har tagit en annan lite approach här, lite moralisk, etisk, lagstiftar. Finns det risk att vi lagstiftar för mycket? Att vi är för petiga och rädda för utvecklingen så att vi hämmar konkurrens och innovation? Den risken finns alltid. Det finns alltid en risk. Och liksom, var lägger man sig? Är man överlagstiftar eller underlagstiftar? Och jag kan säga att under den perioden som jag var verksam så var ju det här den stora frågan när det gällde AI. Där fanns det en ganska tydlig skiljelinje mellan norra Europa och södra Europa. Där södra Europa ville man ganska långtgående i teknikbegränsning lagstiftning. Och norra Europa tog då den här mer etiska, moraliska approachen. Och det, till slut så lyckades vi ju ändå nå fransmännen och de andra. Liksom, att vi tar den här mer övergripande etiska, för vi vet inte hur tekniken kommer att utvecklas. Ska vi ha en lagstiftning så måste det liksom bygga på någon värderingsbas som håller över tid. Håller över tid är också en spännande liksom, formulering i det här, för hur lång tid, hur snabbt kommer det att gå? Ibland tänker jag att vi... Långt ett snöre. Ja, exakt. Eller hur kort. Jag menar, historiskt sett har vi ju sett stora teknikgenombrott som har förändrat vårt sätt att leva i grunden. När papyrusen, när det kom till Egypten en gång i tiden, väckte faktiskt stor kritik. Folk skulle börja glömma saker, börja förlita sig på det skrivna ordet istället för att kunna komma ihåg de här historierna och sagorna man berättade. Boktryckarkonsten, när den kom i 1400-talet, det ledde ju till att propaganda kunde uppstå. Man kunde masstrycka information. Det ledde till både reformationen och så småningom också renässansen som kom som resultat av det. Ångbåten, när den kom, som förändrade grunden för att det blev olönsamt att odla grödor på Europa, detta karga landskap som vi lever i. Billigare att odla någon annanstans och skeppa med båt till Europa. Vi ser fortfarande effekterna av det med EUs jordbrukssubventioner för att upprätthålla produktion i Europa. Jag menar, alla de här stora teknikförändringarna har ju förändrat vårt sätt att leva i grunden. Jag hävdar att AI-digitalisering är långt, långt mycket större än det vi har sett tidigare. Det är tekniksprånget, möjligheten att kunna förändra våra liv är långt, långt mycket större. Men vi är ju någonstans i början av det. Det är enormt svårt att nu med någon form av säkerhet säga att så här kommer det bli i framtiden. Och då behövs det ett större diskussion bland arbetstagare, bland befolkning, bland akademia, filosofisk liksom, fakulteterna, för att kunna landa vartåt är vi på väg innan det blir politiskt beslut av det. Tycker du inte att samhällsdebatten är tillräckligt bred eller djup, eller att alla är alla parter med? Har alla koll på bollen då? Vilka ska behöva steppa upp? Nu kan vara lite fri. Nu behöver inte. Nej, men jag skulle inte säga på det. Så jag är jätteglad att Teaterförbundet och ni jobbar så aktivt med de här frågorna. För om vi går tillbaka till industrialismens början. Industrialismen innebar ju helt plötsligt att man kunde få enorma värdeökningar i det vi producerade.
Och den samhällsförändringen, där var det ju fackföreningsrörelsen som tog an sig det här och sa att ja, men den här värdeökningen måste ändå fördelas på något sätt relativt rättvist. Även de som upparbetar värdet måste få dela fördelarna, inte bara de som äger fabriken. Och den rollen tog ju fackföreningsrörelsen och det la egentligen grunden till hela det politiska landskapet, vänster-höger-debatten som vi ser idag i samhället. Det har ju liksom den debatten har ju hållit under ett par hundra år ändå. Nu i det här läget. Fackföreningarna måste ju bli, om jag säger fackföreningarna, måste ju bli mer än liksom EMI, myndigheten för integritet och ja, dataskydd. Tack. Så vem har rättigheterna? Hur fördelas nyttorna? Hur kommer den här produktivitetsökningen av den enorma mängd musik som produceras eller av alla röstmöjligheter som kommer finnas i filmerna? Vi ska vara ganska positiva till det, men hur fördelar vi nyttorna av det på ett respektfullt sätt, på ett gemensamt sätt, så att man får med sig gemenskapen och man får ett gemensamt ansvarstagande som kommer alla till nytta. Simon, om du replikerar på kanske, tycker du att du kan fackförbunden göra mer? Är det, och samtidigt tänker jag, om jag skjuter in en fråga till, beskriver här då en lagstiftning som är väldigt långsam och man försöker vara så teknikneutral som möjligt för att den ska liksom omfamna och vara så hållbar över tid så att den egentligen inte täcker någonting till slut. Så att svårigheten att skapa en lagstiftning som håller över tid samtidigt som vi har de här behoven. Vad tycker du? Om man börjar där i lagstiftningen så har ju vi en tradition här av att förlita oss på avtal. I partsmodellen. Vi är ganska liksom försiktiga med den här inträngande lagstiftningen som ska för detaljerat styra förutsättningarna. Det är vi helt med på. Men vi ser också när maktförhållandena är för ojämlika, då behöver vi en lagstiftning för att få hjälp till att teckna hållbara avtal. Och det som händer med automatiseringen när det går för fort, det är att maktkoncentrationen blir ju enorm kring kapital exempelvis. Vi har en enorm kapitalkoncentration kring några få. Så att hur det ska fördelas, hur man ska liksom ha rätt till sitt verk när det exploateras och liknande, det är helt centralt. Och här tror jag fackförbunden, ja, vi behöver bli större, vi behöver liksom representera fler, men vi måste också behålla rättigheterna. Vi kan inte liksom ge bort dem. Det tror jag är helt centralt. Sen var du inne på en annan sak precis innan där som handlade om... Ja, jag tappade den tråden. Jaha, okej. Okay. Ja. Nej, men jag tänkte det på... Du säger att behålla rättigheterna. Är det utvecklingen av standarder? Vi också liksom, du sa ju själv då, kollektivavtal och olika parts gemensamma överenskommelser som kan vara både flexibla och mycket snabbare än lagstiftningen. Kan det vara ett svar? Ja. Det kan. Okej. Okay. Ja, jag tror det är viktigt. Jag tror också att det är viktigt för de här bolagen, för de vill ha en förutsägbarhet. Alltså det är vinst. Om man ska prata om de här stora techbolagen som vi har arbetat mot, så är det ju privata företag som behöver vinst. Men de vill också ha förutsägbarhet, de vill ha rättssäkerhet, de vill veta att det finns en produktionskapacitet där de investerar. Men de packar lätt. Just nu är de här för att de är intresserade av oss, men får de för dåliga villkor, då lyfter de och sticker vidare. De låter liksom andra göra jobbet på plats. Så att jag tror att kan vi teckna liksom avtal som gör det intressant för dem att vara kvar, så är det bra för båda parter. Men vi måste tänka långsiktigt, för det finns också en absolut risk med att vi säljer ut oss för billigt och att det blir liksom en plundring och sen har vi inget kvar. Vi ser ju stora brister faktiskt på musiksidan där man har, alltså där Spotify, de har ju liksom trålat alla rättigheterna via det är bolagen som tar in de stora intäkterna och väldigt lite går sen ut till musiker och kompositörer. Det stannar liksom i bolagen, i en uppgörelse mellan dem och Spotify. Så där skulle man verkligen ha behövt starka kollektivavtal eller liknande för att säkra de enskildas rättigheter. Kan ni jobba med tolkningar? Jag tänker också, ska man driva, handlar om att driva ännu fler processer också för att få... Jag tror att det kommer att bli nödvändigt. Vi inför det så kallade DSM-direktivet i Sverige nu, äntligen 2,5 år för sent. Det som ska reglera hur konstnärliga litterära verk
delas i det digitala rummet och hur man får rättigheter och insyn i hur de delas och rätten att häva ett ofördelaktigt avtal och så. Den svenska lagstiftningen är vad vi kallar för wishy-washy. Va? Man har liksom infört det så lite som man behöver. Men man har inte valt att följa ambitionen med direktivet som är att stärka utövarnas och de enskilda konstnärernas rättigheter. Utan man har infört liksom ett direktiv som fortfarande säger så här, ja men teckna avtal då. Men när maktbalansen är för ojämn så måste den stärkas för den enskildes skull. För jag tror mer och mer att vi rör oss mot att vi blir... Alltså jag tänker också på det här, vem äger, alltså Open AI som vi pratar om till exempel, det började som en sorts open source tankesmedja, men efter 3 år blev det ett vinstdrivande företag. Idag är det ett vinstdrivande företag som ägs av ekonomiska intressen. Med noll transparens kan man. Med noll transparens. Och vi vet ju att man använder den här typen av chatttjänster när man ska producera underlag till beslut på både kommunal och regional nivå. Stora företag gör det, effektiviserar beslutsprocesserna, och det finns ju även exempel på när AI tar besluten. Men vem äger algoritmen? För jag hörde också på radio igår att det finns en right-wing GPT i USA. Inget ont om det. Det kan man väl ha, men man ska veta att det är det. Då får man ett annat svar. För när vi frågar den här chatttjänsten så har man en idé om att det kommer någon sorts, jaha, så här är det. Men det vet vi att det som kommer ut ur den här jättedatorn, det kan vi också styra. Så vem äger det som vi säger är, det här är mitt underlag, men är det det? Har jag gjort ett eget val? Har jag gjort ett eget val? Det kommer bli svårare och svårare att avgöra i framtiden. Den värderade datan kanske du ville... Ja, men jag skulle säga att just det här sätter ju fingret på en del av problemet. Vi som individer, det kommer ställa högre krav på oss i vårt utbildningssystem, i skolsystemet, att vi som individer alltid kan gå tillbaka och göra en etisk, moralisk värdering. Så här, någon form av idén om att AI kommer att ge mig en sanning, en absolut sanning, det existerar ju inte om vi inte kan filtrera det utifrån vår värderingsbas. För att den kommer vi aldrig kunna föra över till AI. Och möjligtvis om vi kan göra det så kommer vi få en oerhört splittrad värld där vi kommer att ha min AI som är tränad för hur jag gillar att höra mina svar. Och då får jag de färgade svaren och du får dina svar. Och man får en individualisering, en absurdum av det som borde vara sanning eller rätt och riktigt. Och det här är ju en utmaning för framtiden, och det ställer allt mer krav på någon form av utbildningssystem som faktiskt förbereder oss och nästa generationer för en sån här verklighet, att man ska kunna föra det, den debatten. Och det tycker jag vi måste återkomma till, för det kommer vara helt avgörande om vi som nation ska lyckas. Du eller jag kan granska AIs produktion, utan man kommer utveckla AI-bottar som jagar AI-bottar i ännu större utsträckning. Vem ska göra revision av det som produceras av en AI? Producerar den enligt liksom algoritmen eller har den stuckit iväg? Vem ska granska det? Jag kan inte göra det. Det kommer bli maskiner som jagar maskiner, men det är fortfarande människan som har ansvaret. Just det. Så det blir. Det blir. Anna, du ville kommentera på. Ja, nej, men jag tycker att det är en jättespännande diskussion här just nu, för att jag tror att när vi pratar ny teknik, oavsett vilken teknik och var i tiden vi befinner oss, så kräver det extremt mycket av oss som människor att lära oss att tänka på ett helt annat sätt än vad vi är vana vid. Vi kommer behöva bli extremt källkritiska på ett sätt som vi inte har tränat på väldigt många år. Man ska ha med sig att AI i många fall är biased, för att datan som den tränar på är biased, oavsett om vi vill det eller inte. Just för att försäkra datakvalitet är extremt svårt. Och vi kommer ganska snart också komma till en punkt att den data som det tränas på, inte bara data som vi har lämnat ifrån oss eller genererats av människor, det kommer också vara data som har producerats av en algoritm. Vilket gör en helt ny nivå av komplexitet i det hela. Och om vi tittar på till exempel ChatGPT-3, då var det väldigt enkelt för oss att se att nu ljuger, det är ju, en algoritm ljuger inte, men här är det inte någonting som är korrekt. Vi kunde väldigt snabbt faktakolla och säga att den här outputen är felaktig. Mm.
I GPT-4 har algoritmen blivit så pass smart att det är extremt svårt för oss att avgöra när outputen är korrekt eller felaktig. Så att det här kommer uppställa en helt annan utmaning, för att det underlaget som vi får fram, eller outputen, det är det vi människor fattar beslut på. Men när underlaget felaktigt eller biased, så kommer också våra beslut bli det. Nästa val då? Vad har vi att mäta då med den här utvecklingen? Ja, det är alltid svårt att säga om framtiden sådär. Men jag tror nästa val tror jag kommer väldigt mycket handla om värderingsfrågor, grundläggande värderingsfrågor. Sen kommer naturligtvis den här tekniska utvecklingen riskera att spä på den polariserade bubblorna vi ser. Var vi hämtar informationen, hur den anpassas så att det passar, bejaka min världsbild. Eller jag menar, den enklaste formen av avis som vi har sett i sociala medier, det är att antingen som bejakar min världsbild så att jag ska klicka like för att den ska driva på interaktion, eller så ska det visa mig det som jag verkligen hatar så att jag ska bli arg och skriva någon arg kommentar. För att det skapar också interaktion, och det ger ju reklamintäkter för plattformsägarna. Och det skapar ju den enorma polariseringen vi ser i debatten. Den här gråskalan däremellan försvinner. Och här har vi en stor uppgift att se till att vi människor någonstans har en stor gemenskap som är bortanför det som algoritmerna utifrån de uppdrag de har, till exempel att öka interaktionen eller vad det nu kan vara, presenterar oss för typ av biased information. Det tror jag kommer att bli ännu större uppgift att klara av inför nästa val. Och ni har också nämnt, jag tänkte bara lägga till, jag stod och funderade på just det här med inkludering och diskriminering också då. Vi har jag tror vi pratade om det vid förra seminariet, vi har 3 miljarder människor som överhuvudtaget inte kan vara med ens en gång och har alltså regelbunden tillgång till internet och kan avge information som de kan använda. Ja, men vad skulle vi behöva nu och framåt då? Skulle du vilja... Jag tror att vi behöver en ny grundläggande diskussion kring etik och moral. Vi behöver en ny diskussion i samhället. Vad är personlig integritet? Vad är det i en ny digitaliserat samhälle med sociala medier, med AI, med allting som pågår? Är personlig integritet samma sak som var förut? Är det andra saker som behöver skyddas om mig? Och en del saker som vi har skyddat jättehårt är egentligen irrelevant att skydda. Den diskussionen behöver vi föra. Vi behöver föra en ny diskussion. Vad är en etik och moral i det nya landskapet som nu uppstår? Den diskussionen bör och förs idag inte av politiken faktiskt. Det tycker jag ändå är rimligt. Men diskussionen måste föras någonstans. Bland arbetstagarorganisationer, bland filosoferna, bland akademin och så vidare. För att man kan sedan föra den här diskussionen in i politiken och landa i någon lagstiftning. Men den behöver vi liksom som samhälle föra den diskussionen. Och den behöver vi ha i ryggen inför den framtid vi går till mötes. Jag är oerhört framtidspositiv människa i grunden, så jag tror att det här som alla andra förändringar som har gjort kommer ha möjlighet att göra livet bättre för oss. Men ingenting är ju säkert. För att det ska bli bättre för oss så måste vi ha den här diskussionen med oss för att kunna styra det åt det bättre hållet. Det är fullt möjligt, men jag skulle säga att där behöver vi börja, och där är vi inte riktigt på bollen. Nej. Som mänsklighet än. Nej, men du säger någon annanism. Politiken ska inte föra den här diskussionen. Nej, men jag tror politiken får gärna föra den diskussionen, men det blir lite prematurt om man ska börja fatta politiska beslut baserat på en diskussion som inte har förts i samhällslagren i stort. Jag tror att den behöver få en bredare förankring i arbetstagarorganisationer, i akademin och i andra sammanhang innan politiken kliver in och fattar ett beslut. För jag menar, man måste förstå att politiken, förutom en diskussionsarena, så är politiken i mångt och mycket ett beslutsmaskin. Så när det väl kommer in i politiken, då ska det ju fattas beslut, och då börjar den här diskussionen ha förts. Jo. Nej, men jag tänker väl det. Man skulle bara vilja ha att man också beslutar om de stora frågorna, tänker jag. Mm. Jag diskuterade förra seminariet om plastpåsar och så här. Men man vill liksom ha de stora frågorna. Du ville kommentera, Anna. Nej, men jag tänkte bara det, att det är väldigt intressant att det måste liksom, det är självklart att samhället någonstans måste påbörja diskussionen. Samtidigt ska vi ha med oss att det som driver utvecklingen framåt just nu är ju kommersiella vinstdrivande företag. Och det blir ju det skapar ju en annan problematik. Det här måste ju någonstans komma då från oss som individer att driva den här
frågan framåt. Och det ansvaret har vi inte behövt ha på väldigt länge. Så det kräver vet vi ens en gång hur vi gör? Nej, men precis. Det är det som blir väldigt intressant. Ett sätt som man ju försökt göra det är ju de, vad ska vi kalla dem, AIs gudfader och stora forskare på de här vinstdrivande företagen har ju själva tagit ett steg tillbaka och sagt, hallå, stopp. Vi måste stoppa utvecklingen. Det har ju än så länge inte liksom gett några ringar på vattnet mer än att alla säger lite, oh, det här är lite läskigt. Så det kräver ju väldigt mycket av oss som enskilda individer. Och frågan är om vi mentalt är där än. Nej, jag tror inte vi som samhälle är inte där. Vi som mänsklighet är inte riktigt där än. Men det här att gå samman i föreningar då. Jag brukar säga, berätta liksom nu när jag träffar en del politiker att det också är slående hur mycket vi tränar våra barn och ungdomar idag i ungt företagande. Vilket är fantastiskt. Ett initiativ från Svenskt Näringsliv. Vi ska liksom skapa entreprenörer av våra barn och ungdomar. Jättebra skola, jättebra projekt. Men hur mycket lägger vi lika mycket tid och kraft att träna våra barn, inte bara i demokrati, men också att påverka, gå samman genom föreningar för att verkligen då göra sig redo för att kunna liksom hävda sina rättigheter och den framtid som nu ni målar fram här. Vad säger du? Du kan inte utvärdera skolsystemet, ja, alltså, men du företräder en förening. Nej, men det finns ju både siffror som visar på att engagemanget minskar för att det är färre idag som är medlemmar i ett politiskt parti då, tror jag, 5% mot drygt 20 på 80-talet. Många fackföreningar visar liksom vikande siffror. Samtidigt så finns det ju annan forskning som visar att unga människor har ett betydligt högre engagemang idag än någonsin förut. Så vart tar det vägen? Och hur kan liksom min typ av organisationer förbli rörliga och rekryterande? För att jag tror fortfarande att fackföreningsrörelsen har en central roll att spela i samhällsbygget och demokratiutvecklingen. Jag tror det är helt avgörande. Och jag tycker nog att vi diskuterar både moral och etik på den politiska nivån idag som vi kanske inte har gjort på många år. Men det är inte alltid helt bra, tycker jag. Vi pratar om vad är svenskt? Vad är en riktig man? Alltså jämställdheten går bakåt idag för första gången på ganska länge. Och det är inte bara av ekonomiska skäl utan det är också politiska vindar. Man vill olika saker. Och jag brukar tjata om att demokrati det är ingenting vi har, det är någonting vi gör, det är ett verb. Och jag tror där är liksom min generation kanske uppvuxen i en värld av att krig, det är något obsolet, ja, det finns inte. Nu börjar vi känna att det maybe it does. Och att vi kanske måste, om inte återerövra, så i alla fall erövra demokratin i vardagen. Faktiskt. Organisera oss, engagera oss. Det tror jag är jätteviktigt. Och det är ett jätteviktigt uppdrag till folkrörelserna och fackföreningsrörelsen. Exakt, exakt. Och jag tänker att ni är ju också de medlemmar som du företräder. Man kan ju också, det är ju en bransch, scen och film som många unga också både har mycket relationer till och är engagerade i. Så att jag tänker att du kanske får vara en av dem som står längst fram då. Det får vi se, men alltså, som fackföreningsordförande är man inte ensam. Det är också det som är så häftigt. Det är ju faktiskt en hel demokratisk rörelse med många människor som är engagerade, som jag har med mig. Det är faktiskt så. Ja, vi står inför många utmaningar och tiden också är en sådan. Och många ska tillbaks här till sina jobb som inte distansarbetar kanske utan har sin arbetsplats kvar nu klockan ett. Och jag vill därmed tacka panelen för det samtalet och jag tror absolut att vi kommer att få uppföljande samtal om AI och konsekvenser för demokratin. Pallar demokratin AI? Det är ytterligare ett samtal och ett perspektiv som jag hoppas att få bjuda in till senare. Men tack så mycket för all input idag och tack.